Sigurd! Skynda dig på då! Jag har inte tid med det här! Sigurd! Gud, vad var det? Ja, vilket jätteplats! Det måste vara en enorm firre som slog. En sån där mal kanske? Ja, det har man ju i garderoben. Nej, det var bara något skräp. Förrädare. Ja, då var det bara underskriften kvar. Här, på prickade linjen. Du tror inte man skulle kunna få det här på 15 år? Och så du, håll dig till fartgränserna i fortsättningen, va? Ja, ja, ja. Som tror att den faktiska kostnaden är mindre. Mindre än vad då? Spelar ingen roll. Gör det, Betty. Du vill inte till att du blir hederlig. Ja, ska du
säga? Han skulle kunna sälja sin morsa för en antikå. Fast det kanske var lika bra. Hur då? Tänk dig en fabrik på 1000 båtar. På våran lilla ö. Med MBL och arbetsgivaravgifter, uppbördsterminer, löneglidning och vilda strejker. Ja, men det är väl ingen som har tänkt strejka heller? Nej. Vi passar nog bäst till att tälja ihop en och annan eka. Jag tror han menar något, Sigurd. Nej, han var hungrig. Råttan. Janne, kan du sköta en sån här kran? Nej, kan du? Ja, om jag blir tvungen så. Älskling. Nej tack, det är mycket vänligt, men inga destillerade drycker på tjänstetid. Destillerade? Det är ett skäms. Detta årgångsvin från Sydfrankrike har trampats av idoga och jordnära och aromatiska bondefötter. Destillerade? Förlåt mig. Ja, jag har ju kommit pass för 3 minuter sedan, så att jag gärna. Ja, jag hoppas att herrarna fann lambogen utsökt. Utom ett ja, utsökt. Det var annat än körv och potäter. Ja, tack så mycket. Nu tror jag det är dags för oss att tänka på refrängen i alla fall. Nej. Måste ha lite kaffe först, eller hur? Ja, tack. Ja, det där tar jag. Tror att jag måste nog gå och uppsöka en liten buske. Ja. Absolut. Va? Jag har en liten påtår först bara. Ja. Ja, tacka. Känns nästan som att sväva en bit ovanför marken. Ja. Ibland har till och med det här jobbet sina ljusa sidor. Ja. Ja, jag måste nog gå i alla fall. Du sitter kvar. Du tycker att vi har det så trevligt så jag föreslår att vi slänger personnummer. Titlarna. Peter. Sigurd. Tack ska du ha. Ska du ha lite mer att dricka? Jag är inte så mycket för våld. Det blir inte så mycket våld nu. Thank you.
fikanypa. Jag måste ju. Vad gör du? Kan jag inte få gå på toalett? Res på det! Skriv dig! Jag måste ju. Det är bra! Kasta allting! Vi gjorde en knop! Jag måste ju. Polis! Släpp ut mig, polis! Det här ska ni få betala dyrt. Jaha. Ja, jag tror jag förstår. Visst. Nu är det lite kallt i vattnet kanske. Jag måste nog ändå i, ja. Vi gjorde en knop till. Det är en hyvelskrapp. Ja, det är bra. Släng det där skrotet över bord också. Ja, på sätt och vis. Knappen. Livet är som ett enda stort löpp. Mm. Och när han går i mål så... Och de har ju vunnit. Eller förlorat. Vad fan menar du med det? Jo, jag menar... Nej, det blir för svårt. Ja, det är knappen. Jag har sett upp alltihop. This way, Your Highness. I think they will be here in a minute. Now, yeah. Oh, yeah. God, my dear, I think they. Is this the boat I'm interested in? Well, no. It's quite a different one. Du är helt ut på mitt hållamot. Jag har fått övervåld mot tjänsteman. Uppsåt livrenska. Jävlar, inga dumheter. Exporten, fan. Exporten, här ska mätas ut nu. Där ska... Har du sett några båtar förresten där borta? Och så fort de kommer, då är det slut på de här dumheterna. Bra. Well, Hannes, I think they will come in any minute. So just be patient and... Okay. not the best weather, but... Allt det stämmer så ska vi vinna med 50 meter eller så. Då fattar du att du är blåst, grabben. Den satten är inte hopfällbar. Ja, jag skulle faktiskt kunna utveckla det vidare då, men jag har inte tid. Ja, I think they will arrive now. Den skulle se nu mäta ut, va? Varför ska du mäta ut den då? Vad tror du den är med då?
345 863 kronor och 50 öre. Den där. Fan. 50 meter sa du. Plus minus 50 meter menar jag. Ja, men det sa du inte. Det är väl ingen att babbla om det nu. Det är inte en gång att paddla så vi inte hamnar i Danmark. Jag skulle ha tagit ett kilo till. Det är som det firas där inne nu. Och där är kronofogden. Nu har han kommit dit. Ja. Skulle ha slagit ihjäl han. Jag är så trött på det här. Janne! Nej. Aj. Congratulations. Thank you. Wonderful. Yes. Well, thank you. Inte så dum. Köra båt i alla fall. Det är klart. Kom nu, Sigge och Lena. Vi tar tåget. Du kan ta båten. Bara vi slipper se det. Ja, det beror helt och hållet på er själva. Ja, det var ju... riktigt roligt här, riktigt roligt. Riktigt proffsigt. Ja, då låter vi väl båda vara jämt, va? Ja, jag menar det här med kraschade båten och motorcykeln. Ja, de går väl på en drygt 400 000 kronor skulle jag tro. Det är ju ingen dålig lön. Menar du att jag inte ska få något betalt? Nej, självklart. Visst ska du få betalt. Visst. Men du är ju skyldig oss. Nu ska vi inte sitta här och deppa ihop det. Nej, varför skulle vi det för? Vi åker hem och arbetar. Med vadå? Ekor. Det är det vi ska hålla på med egentligen. Vi ska inte hålla på med sånt. Vi har mycket större resurser. Det är mest tröjor och dekaler. Sigurd. Hallå? Hallå? Det är manskapet på den båten. Är det ett avsted här? Manskapet? På den? Där kommer ju en kund. Morgon. Ja. Vi måste vara lite mer PR-minded. Vad kan jag göra för dig? Kan jag... Varsågod. Tack. Ja, vad har jag bestämt mig? Jaså? Ja, men det var ju inte en dag för tidigt. Han har bestämt sig. Nej, den saken är den att jag representerar Sjöforsvaret, Kongelige Norske Marine, flottan. Och vi är, för att säga det rätt ut, väldigt intresserat i den båten. Jaha, så de ska köpa båt då? De ska köpa båt. Eka? Ja, det är ju mera marint, ja. Det är ju rätt. Ja, men det är klart vi svänger ihop en eka till norska marinen, Sigurd. Va? Ja, nu drejer det sig om 10 000 stycken. 10 000? Han vill ha 10 000 båtar. Ja, av den specifikationen som då Sigurd och jag diskuterade med stor bondpropp, visst det. Ja, jag vet precis. Jag har räknat på det där. Ja, akkurat. Ja, då kanske vi kunde göra en kontrakt. Här och nu, så att säga. Ja, visst. Kontrakt på 10 000 båtar. Ja, jag har inte hela uppgöret med mig, för detta är ju en statssak med försvarsbord. Men jag har en handpenning, är det inte det heter? Ja. Det var smörbröd, det. Det var här på SP-penget. Här var det lite om det. Ja, passet. Excuse me. Ah, Your Highness. I'm afraid there is not going to be any deal. My brother has seized power. It's a revolution. I must go home. No. Johannes! Hur mycket är vi skyldiga? Hur mycket? Ja! Ja, det är lite svårt att säga på rak arm. Det är ungefär cirka 345 863 kronor och 50 öre. Det här är 400 000 kronor!
Ja, men... Norska. Ja. Och du kan behålla växeln. Ja. Ja, jag skriver på vad som helst idag. Vi har utförsäljning. Ja, vi säljer hela Sverige. Vad får du lov att vara? Jag trodde vi hade köpt det som var värt något. Hallå! Jag måste skriva ett kvitto! Hallå! Men det var de som började fuska, mamma. Vad gör de här?